Hej, mitt namn är Dr. Irar och varmt välkomna till vår informerande film. Vi kommer förklara hur andningsorganen fungerar och dess uppbyggnad, hur vår livsstil påverkar dem och skadliga aktiviteter som skadar organen. Nu kommer jag inleda med att berätta om organens uppbyggnad. Innanför näsan finns ett hålrum, näshålan. Den är uppdelad i två halvor. De båda näsborrarna tar in syre i vardera. I var halva finns så kallade näsmuskler av tre ben. Sedan går vi vidare till bihålorna. Bihålorna ligger in till näsan och är sammankopplade genom smala gångar. Bihålorna är hål i skallens ben. På insidan av bihålorna täckta av samma typ av slemhinna som i näshålan. Bihålorna påverkar vikten på huvudet och hur rösten låter. Vi går vidare till svalget. Svalgets översta del är täckt med samma typ av slemhinna som näshålan och bihålorna. I denna del finns gångar som leder till örontrumpeterna i mellanöret. Den nedre delen av svalget har en mer kraftig slemhinna för att orka med den mat och dryck som passerar. I svalget finns även halsmandlarna. Halsmandlarna är två körtlar som skyddar luftvägarna mot infektioner. Struphuvudet. Struphuvudet består av olika delar av brosk. Broskdelarna delar tillsammans ingången till luftstrupen. Struphuvudets uppgifter är att hålla luftstrupen öppen så vi kan andas och hålla luftstrupen stängd så att vi kan svälja. Luftstrupen. Luftstrupen är uppbyggd av broskringar som är staplade ovanpå varandra. De sitter ihop med hjälp av muskler och så kallade bindväv. På insidan av luftstrupen täckt av samma typ av slemhinna som finns i resten av luftvägarna. Luftstrupen är ungefär 10 cm lång. Sedan delar den upp sig till två stora luftrör som går in i varsin lunga. Vi går vidare till luftrören. Luftrören går från luftstrupen och in i lungorna. Inuti lungorna fortsätter luftrören att dela upp sig till allt mindre luftrör. Och sist men inte minst, lungorna. Höger lunga är indelade i så kallade lober. Och vänster lunga i två lober. Loberna delas sedan in i flera mindre delar. Till varje del går till ett eget luftrör samt egna blodkärl. Varje lunga omges av en så kallad lungsäck med dubbla väggar och bindväv. Tja. Jag kör med en. Hur är det? Ja, det är fan bra. Vad satt du? Vill du ha en? Nej, det är lugnt alltså. Du vet vad det där gör för dig. Varför dålig kondis så? Nej, det är lite mer än så alltså. Bränner bort flimmerhåren. Vad gör det? Stör lungorna. Bränner bort alveolerna. Mycket mer än så. Holy shit. Ja, Oskar har faktiskt helt precis rätt. När dessa lungblåsor skadas försämrar det med andra ord kroppens förmåga att ta upp syre i blodet. Detta leder till svåra lungsjukdomar, som till exempel lungcancer. Risken att få lungcancer ökar med 25 gånger för en rökare jämfört med någon som inte röker. En längre tid av rökning kan även leda till KOL. Vad är då KOL? Ja, KOL är kronisk obstruktiv lungsjukdom. Vid KOL uppstår skador i lungorna, vilket innebär att väggarna mellan lungblåsorna förstörs och gasutvecklingen inte längre fungerar. KOL kan även leda till emfysem, som är en slags sidosjukdom för KOL. Allt som allt så orsakar detta skador på lungorna som gör så att andningsprocessen inte fungerar som den ska. Åh, vad dålig luft är den, ja. Jabba, det behöver inte bero på rökning eller att det är dåligt vädrat. Luftföroreningar kan vara minst lika farliga. Luftföroreningar kan skada andningsorganen och orsaka exempelvis cancer. Luften här i världen har förvärrats under de senaste 100 åren. Med luftföroreningar menas olika skadliga partiklar eller gaser som vi människor ofta släpper ut. Hej, Dr. Jarl här igen. Lukas har faktiskt helt precis rätt, även han. Inandning av dessa partiklar i sån dålig luft kan skada lungcellernas DNA och öka risken för cancer. Interaktionen mellan partiklarna och lungcellerna kan även bidra till inflammationer och lungsjukdomar, vilket kan leda till andningssvårigheter. För att skydda sig mot dessa föroreningar så har vissa länders medborgare skydd. Det ser vi ett exempel på här. Hej igen, Dr. Irar. Nu går vi vidare mot steget som ni alla har väntat på. Utbytet av syre och koldioxid och själva andningsprocessen. Vid inandning så värms, fuktas och renas luften vi andas för att skydda våra andningsorgan. Vid inandningen lyfts revbenen och mellangärdet sänks. Brösthålans volym ökar. Det gör att lungorna utvidgas. Luften sugs in i lungorna och når så småningom lungblåsorna. De sitter längst ut i de tunna luftrören.
Det är i lungblåsorna som utbytet sker mellan syre och koldioxid. Runt omkring lungblåsorna finns tunna blodkärl som kallas för kapillärer. Syre och koldioxid kan passera genom kapillärens tunna väggar och även in och ut genom lungblåsornas tunna väggar. Kapillärerna som finns runt lungblåsan innehåller också koldioxid. Koldioxiden transporteras till lungorna från kroppens olika vävnader. Det blodkärl som transporterar koldioxiden till lungorna kallas för lungartärerna. Inne i lungorna passerar koldioxiden ut genom kapillärernas tunna väggar och in i lungblåsorna. Luften du andas ut innehåller därför koldioxid. Kör. Hej, Dr. Gerard här igen, en sista gång för att tacka så mycket för att ni har tittat på filmen. Vi hoppas att den har hjälpt er och försett er med den information som ni behöver. Tack och ha en trevlig dag.